After gammal liksom med slowmotion. Jag blev ut till gymmiken nu. Han kom till gymmiken att packa ut. Men jag hade lite fyrtjänst som jag hade. Och gå där ut. Till att ha en hot och tjå med torra och babyfjölen. En hel natt. Fan så helt torra. Nej. Tack på mjög gott väder nu då. I sommar. Så det är inte bara lite semest. Sjöra finns det mjög kallt ut. Mjög kallt. Jag var mjög kallt. Vi stöttar på en sjöra i öppen i Hafnarfjörði och Grafarvogi. Sjórin ekki góður bragur. Jöndu það kamerun Canon Powershot ESPH 320HS sem virkar mjög vel fyrir það sem ég hef að gera. Ég vona ykkur fannst að skemmta þig. Og sjáumst bráðum.